Jag heter Anna Björk och är lärare på Arthur Engbergsskolan i Hassela. Ja, och jag heter Magnus Källström och jag är runolog, runforskare på Riksantikvarieämbetet. Vi är här därför att Riksantikvarieämbetet delar ut en medalj. Riksantikvarien Lars Amreus har varit här och delat ut en förtjänstmedalj. Det gick till som så att jag har under 20 års tid försökt lösa de där runinskrifterna med hjälp av helt fel runradar. Och det var tack vare Magnus Källströms blogginlägg på K-blogg som jag började inse att det fanns andra runrader. Så att jag på uppmaning av mina elever som sa ta med dem till skolan så ska vi lösa dem. Jag mejlade Magnus då på natten och han svarade också tydligen på natten. Och vi insåg att wow, det här var stort. Som sagt, jag gick ju bet på den där. Men när jag fick lösningen presenterad för mig så insåg jag ju direkt att ja, men det är ju det det står. Så att, och det var ju en helt fantastisk upplevelse. Och sen har det ju utvecklats sen när det visar sig att det kommer fler inskrifter av den här typen och vi får årtal och vi får de här vi får namn på personer som kunde den här typen av runor och vi får veta att de har åkt iväg till Amerika och så vidare och plötsligt så får vi massor med ledtrådar till Kensingtonstenar som vi inte tidigare haft. Däremot runstenen där bakom, den lyckas jag tyda med lite ansträngning. Det borde jag ha sagt någonting på sig. Det står, vi fann runans hemlighet, står det, skrivet med Hassela runor och Larsson runor.